Så idén om en akademi har vuxit fram. Det är en ny typ av skola. En skola som ska stärka urbanforskningen runt Lake Victoria. Den kanske blir annorlunda. Och det ska den bli. Men då stärker vi också samarbetet runt Lake Victoria mellan utvecklingsländer, men också med uppkoppling till oss här. Varför då Kisumu? Ja, Kisumu är en viktig stad i Lake Victoria-regionen. Den är nästan huvudstad, skulle man säga. Den är utnämnd till FN:s millenniumstad. Och nu med Barack Obamas farmor och allt så är det väldigt många som vill vara i Kisumu. President Raila Odinga kommer därifrån. Så jag är glad över att vi har alla kontrakt i ordning innan det här börjar. För studenterna och Reality Studio är kända nu i Kisumu. Man vet när de kommer och att det blir något, att vi ställer ut och så. Vi har arbetat med ett arkitektkontor bara för att formge en tanke och ge alla de här papprena som vi producerar någonting att fundera på. Och vi måste ju också se, vad kan en skola innehålla? Detta är bara ett koncept, det är absolut ingen färdigritning eller något. Men man måste börja känna på, hur kan en liten reality studio bli en skola där modul kan byggas? Och det som kommer att bli väldigt viktigt är att spegla skolans pedagogik. Det ska synas utifrån. Skolan ska bli en miljöikon där vi tar tillvara på energi vi kanske exporterar ifrån skolan. Vattenrening ska vi ha förstås. Avfallsåtervinning. Passiv klimatisering. Vi ska undvika alla luftkonditioneringsanläggningar. Så det är väldigt viktigt att förkroppsliga också och försöka tänka igenom hur kan det här se ut nu i stan med sina noder. Vad ska byggnaden kunna? Vi måste kunna använda ute i Kisumu. Klimatet är så behagligt. Vi kanske behöver solskydd, regnskydd. Men varför ska vi sitta inne? Det finns ingen anledning. Vi kan ha ateljéerna där ute. Skolan ska bygga på vad vi kallar en trippel helixmodell och där Chalmers är känt i världen. Där akademin och industrin och samhället möts. Och nu är det de här parterna, Chalmers, Massena-universitetet, Johan Habitat som har hjälpt oss, Exportrådet med sitt Symbiocity och ett arkitektkontor Brunberg och Forsved. Vi har börjat och vi tror att vi växer. Vi har några lokala entreprenörer också ombord. Det som är det viktigaste i skolan är mötet mellan akademin, samhälle och näringsliv. Det är HubLab. Det ska vara ett laboratorium där vi kan gå från idé till prototyp väldigt fort. Och det har vi lärt oss från NASA, att så gör man när man jobbar snabbt. Byggindustrin kan ibland verkas lite trög, men här ska vi ge elever och samhälle och entreprenörskap att mötas. Vi kan testa nya idéer, nya material. Vi ska kunna göra vad som helst i det här labbet. Och jag tror inte det behöver bli så dyrt. Ja, men det ska inte vara något fint labb så. Och kommer man till NASA blir man slående av att man faktiskt arbetar med papier-maché i sina modeller. Så i HubLabbet är det tänkt att den inomvetenskapliga forskningen med stora bokstäver möter den transdisciplinära och design. Men också fokus på konstnärlig forskning där kultur och sinnen kan aktiveras. För jag tror att mycket av svaret ligger i den svarta lådan. Och det nämndes nu om Urban Futures som vi hoppas nu blir ett globalt märke i Västra Götaland. Med alla dess parter och där Chalmers är värd för ett starkt konsortium. Med Göteborgs universitet, Göteborgs stad och andra. Och det växer väl förmodligen för varje dag här. Ja, kunskap i nätverk, där har vi då Kisumu med The Lake Victoria Urban Academy. Chalmers är också ett Habitat Partner-universitet och Massena-universitetet i Kisumu håller på att bli ett sådant. Vi har också kopplingar till Shanghai. De har en stark arkitekturskola och en nykommande skola för design and innovation.
Och de kommer vi också att samarbeta med Shanghai i Kina och Kisumu i Afrika. Och sen har förstås det här centret kopplingar i Manchester och på andra ställen i världen. Så detta är bara en början. Så här vill jag nog sluta min marsresa för att låta Mars bli en tankens hållplats, för att vända åter till jorden med något nytt.